Jo visst, det rullar. Att det är viktigt med reflexer i mörkret vet alla. Men det finns många varianter att välja på och frågan är hur bra de funkar. Katarina Bokström är projektledare på trafiksäkerhetsorganisationen NTF. Där har man utrustning för att mäta hur bra reflexer reflekterar. Och vi har bett henne titta på några vanliga modeller. Det vi har sett när vi har mätt är att det kan vara väldigt stor skillnad även om de till synes ser väldigt lika ut. Den här reflexen till exempel får inte speciellt bra värden. Och jämför jag med den här som ser ungefär likadan ut så får den betydligt bättre värden. Det här är en sån man sätter så. För att se hur det ser ut i verkligheten tar vi med oss reflexerna ut och letar upp en riktigt mörk väg. Ja. Och jag tänkte vi skulle börja med de här som gav så stora skillnader i din mätutrustning. Ja, så. Precis. Så om du tar den. Ja, då tar jag den dåliga. En godkänd reflex ska synas på 125 meters avstånd för en bil med halvljus på. Vi börjar lite längre bort på cirka 200 meter och går mot bilen. Ja, jag ser en av er. Ja, nu ser jag två stycken. Den som går i vägrenen här är den starkare. Vi testar också en reflexspray som ska sprayas på kläderna. Här är det svårt att veta hur mycket som behövs. Men vi prövar på nedre delen av jackan och jämför sen mot en reflexväst. Okej, nu börjar vi gå härifrån. Jag ser västen jättetydligt. Det här borde vara... Gick precis förbi 100 meters markören. Jo, men nu ser jag den. Vanliga reflexer klassas som personlig skyddsutrustning och ska vara CE-märkta. Men dit räknas inte sprayen, så den har alltså inte samma krav på sig. Samma sak gäller faktiskt för några små självhäftande reflexklistermärken som vi köpte i en barnbutik. De gav också låga värden i mätaren och även i mörkret syns de väl svagt, i alla fall om man bara sätter på en. Inget av det är särskilt lätt att veta som konsument. Så hur ska man tänka? Ja, det här är ju svårt. Men om man börjar med att kolla att reflexen är CE-märkt. Det är en bra start att börja där. Och sen så får man väl tänka att den får inte vara för liten. Så när de här allra minsta som är kanske stora som en krona. De är liksom för små. Då får man väl tänka sig att man har flera då. Reflexvästen, den ser vi också, är fantastiskt bra i alla lägen. Hur långt behöver man kunna synas ute i mörkret? Det handlar ju egentligen om vad det är för trafikmiljö man är i. Det vill säga hur fort kör bilarna och hur halt är det. 125 meter som är gränsen känns ju ändå att på det hållet borde man kunna synas. Och det gjorde man ju lite halvtaskigt med några av reflexerna vi provade.